Årets ekumeniska ansvarsvecka handlar om människorättskämpar. Människorättskämpar är människor som står upp för andras rättigheter, rätt att finnas till, rätt att vara det de är. Det kan handla om människor som är marginaliserade på grund av sina politiska eller religiösa åsikter, på grund av sin sexuella läggning eller på grund av någonting annat som samhällets etablissemang eller makthavare inte tycker är så bra. Det har blivit allt svårare för människorättskämpar idag att jobba. De utsätts ofta själva för trakasserier. De döms ofta för brott som de inte har begåtts. Och här är det viktigt att komma ihåg att FNs deklaration för de mänskliga rättigheterna, paragraf 11, så stadgar om vars och ens rätt till en rättvis rättegång. En rättegång där man också har rätt till ett försvar. En egen försvarsadvokat där man blir tagen på allvar, har rätt och tid att lägga fram sina egna synpunkter inför en domstol som tar i beaktande också den som är anklagad. Till den här hör också rätten att bli dömd enligt strafflagen. Det betyder att man inte blir dömd för brott som inte finns upptagna i strafflagen. Och det betyder också att man har rätt att få ett rimligt straff, så att det straff som utdöms inte är oproportionerligt utan i proportion till det brott som har begåtts. Det här är saker som vi kanske tänker på att händer i diktaturer, i totalitära stater. Men det finns också risker för att det här också händer i demokratiska samhällen. En allt större risk i ett demokratiskt samhälle som Finland är de sociala medierna, där människor ibland hängs ut, anklagas för saker och ting som ännu inte har tagits upp i domstol eller ens har kunnat bevisas. Därför är det viktigt att vi också handskas varsamt med den information som vi har om oss och varandra, så att ingen blir dömd på förhand, inte heller i de sociala medierna eller den så kallade folkets domstol. Alla har rätt att bli hörda, alla har rätt till en rättvis rättsprocess. Och ingen ska dömas för brott som man inte har begått.